Idag är Villanytt på Göteborgs filmfestival där Tuva Novotny i dubbel egenskap av regissör berättar för publiken om båda hennes festivalfilmer. Blind Zone är hennes tävlingsbidrag. Och Britt-Marie var här visas som invigningsfilm. Den ena har ju haft premiär i Norge för ett halvår sedan, så det är ju min egentliga debut, Blindspot, som långfilmsregissör. Det är bara att den inte har hörts om i Sverige, så då blir det två filmer samtidigt, men det är det. Sen gjorde vi Britt-Marie och den kom, så råkade de bara komma ut samtidigt i Sverige. Som kreatör, om man kan kalla det, skådespelare, regissör, manusförfattare, vad den är, så har man väl någon slags personlig individuell klangbotten. Och för mig så har det, låter kanske konstigt, men så har både Britt-Marie och Blindspot någon slags likhet i att det är två kvinnor som står inför stora avgörande situationer i livet. Och filmen är en undersökning av hur man går vidare därifrån, i Britt-Maries fall en skilsmässa, och i Maria, som hon heter i Blindspot fall, en katastrof som inträffar i familjen. Jag tror inte vad som har skett. Maria, vad som har skett? Men det blir ett faktum att regissörer har inte lika mycket springtid på golvet, som man kan kalla det, som skådespelare. Som skådespelare kan du göra fler filmer på ett år. Som regissör går ofta ett par, tre år emellan. Det vill säga, vi får inte träna oss lika mycket som andra på golvet, andra filmarbetare. Så får du då som regissör möjlighet att göra två filmer så tätt på varandra, så hoppar jag på den möjligheten just för att liksom hålla mig varm. Det är jätteviktigt för regissörer, och det är lite beklagligt i våra system, tycker jag, att det kan gå så vansinnigt lång tid emellan regissörers möjlighet att utöva sitt yrke. Så sett så var det ju en gåva från ovan att jag hade möjlighet att göra de här filmerna relativt tätt på, i och med att jag jobbar både i Norge och Sverige och Danmark och så. Välkommen till Borg. En burksylt. Gjort den själv. Du vet att fritidsgården ska ju läggas ner. Alltså Blindspot, eller Blindzonen som heter på norska, den började med en fascination och insikt, tror jag, hos mig själv i ett slags bristande vardagsspråk omkring mental ohälsa som jag själv upplevde i relationer. Man vågar inte riktigt fråga närstående hur de mår, för man är rädd för att göra det värre och så vidare. Tills jag började gräva i det där och insåg att det är ju inom all forskning på psykisk ohälsa visar att prata högt om det, att öppna upp för diskussionen, är preventativt, det hjälper. Och det där tyckte jag var så oerhört viktig kommunikation att få, information att få. Jag märkte ganska omgående att det också hjälpte mig i mitt både privata och professionella liv att våga säga direkt, hur mår du? Har du självmordstankar? Mår du dåligt? Och så vidare. Inte hur var din dag? Och det tyckte jag var så jävligt viktigt att jag verkligen hade lust att göra en film om det och kommunicera det. Bjuder du på en kopp kaffe?